Blankspot Project har ju lanserats idag. En Yes. crowdfundad, medborgarfinansierad journalistik. Ja, en plattform för att kunna fortsätta bedriva kvalitetsjournalistik. Det här är den åttonde grundaren som jag är sjukt stolt över att vi har med. Men jag har aldrig ens träffat henne, annat än en extremt nära digital dialog. Och det är ju också att träffa varandra. Hallå Magda, är du med oss? Jag är med. Coolt! Hej! Hej. Hej. Vi har inte ens setts levande, vi har pratat levande via orden. Vi använder ju Slack som något slags kit i allt vi gör. En ny tjänst som jag kan rekommendera om man vill ha koll på komplexa projekt som detta. Vad tänkte du, Magda, första gången du fick höra idén om Blankspot Project? Att det var helt självklart och jättekul och någonting som verkligen behövs. Nu när alla redaktioner drar ner just på utrikesjournalistiken och man inte har råd att skicka journalister längre tid så måste man göra någonting åt det om man vill fortsätta ha en bra rapportering. För det fungerar ju inte att så här bara skicka någon 3 dagar hit, 3 dagar dit om man vill ha en djupare kontext av det land som man ska rapportera ifrån.